Det här är Radio Adventkyrkans musikprogram. Ja, vad trevligt att just du sitter där. Och du brukar lyssna till våra program? Nej. Men musik tycker du väl om? Nej. Jo, lyssna på det här. Det här är våran signaturmelodi. Nej. Hoppas du tycker mer om musik än den mannen. Om du inte gör det så ska du få några matnyttiga ord emellan musikstyckena. Men nu är du i alla fall hjärtligt välkommen till ett musikprogram från Radio Adventkyrkan. Gud, människor, djur och natur, allt hör ihop både moll och dur. Bekymmer och lycka och tur, men man kan fråga sig hur. Gud, människor, djur och natur, i precision som en schweizerur. Och vi behöver varann, eller hur? Gud, människor, djur och natur. Gud, människor, djur och natur. Gud, människor, djur och natur. Ja, vi ska prata om olika saker idag, men djur och natur och också lite Gud. Det kommer det här programmet att handla om. Du vet att i Bibeln så finns det en del berättelser som många människor har svårt för att smälta och som många menar inte alls är sanna. Och en av de berättelserna är ju syndafloden. Hur hela jorden översvämmades av vatten. En enorm katastrof. Och man menar att det här kan inte ha hänt. Nu finns det många ställen på jorden där man har kvar berättelser som har gått genom, från generation till generation, där man berättar om just en sån här stor syndaflod. Det finns också platser där man har gjort utgrävningar och där man har fått, först har det funnits ett visst kulturlager och så har man kommit ner i lera. Och den leran har kunnat vara 20 meter tjock och ännu mer. Och när man har fortsatt av någon anledning så har man fortsatt att gräva igenom lerlagret. Och plötsligt har man kommit fram till ett lager där man ser spår av kultur igen. Människor har levat där. Vad är det för någonting som har hänt när ett så här tjockt lerlager ligger emellan de här kulturlagren? Ja, det är spännande att tänka på. Regnet, det bara öste ner. Jan Lindblad visslar: Raindrops keep falling on my head. Thank you.
Så ska vi höra vad Lars Gille har att säga i det här ämnet. I höstas så såg jag en liten artikel i Dagens Nyheter med rubriken Störtfin skräcködla. Och där berättas det i artikeln om att paleontologernas önskedröm hade gått i uppfyllelse. Man hade nämligen i Klippiga bergen hittat ett fullständigt skelett av den gamle skräckspridaren Tyrannosaurus rex. Han var ett fullständigt skelett med alla tänder och allting, 12 meter lång, oskadat ifrån huvudet ner till svansspetsen. Det som var så fantastiskt var att skelettet var så välbevarat. Och därför så skriver man till avslutning så här: den här måtte ha blivit begravd under något innan alla asätare hann sätta tänderna i den. Ja, visst hade man rätt i artikeln. Det måste ha gått till fort för att inte asätare, mikroorganismer och allt vad det kan vara hade brutit ner, förstört djuret helt och hållet. När vi är ute i naturen idag så ser vi inte döda djur ligga på marken speciellt länge. De förmultnar ganska fort. Ni har märkt att när ni åker på till exempel en motorväg tidigt en morgon så kan det ligga en del döda djur där på ute efter vägen. Men på eftermiddagen är de borta. Det är inte Vägverket som har varit nitiskt, utan istället hela den rengöringsmekanism som finns i naturen. Kråkor, asätare utav olika former som tar hand om djuren. I området där jag bor så gick jag en morgon förbi på trottoaren på väg till jobbet och kände att det luktade ganska illa. Det var en kanin som hade dött där, eller en hare. Man kunde inte se det så bra därför att den var redan ganska ordentligt tilltufsad. Det myllrade utav smådjur. Ja, det var små larver utav olika flugor. Sen kom det skalbaggar dit också, asätare. Och allihopa hjälptes åt för att kunna bryta ner det här lilla djuret. Så att det efter en tid inte fanns någonting kvar utav det. Därför är fossiler någonting som vi inte hittar idag. Det bildas inte fossiler naturligt ute i naturen idag. För de döda djur som trillar ner på havsbotten, de inbäddas inte och blir fossiler, utan de multnar upp, bryts ner utav olika organismer, vattnet förstör och så vidare. Och med den långsamma hastighet som avlagringarna sker på havsbottnen, ja, man räknar med en 0,3 till en hundradels millimeter utav avlagringar varje år, så skulle det ha tagit tusentals och åter tusentals år för bara en liten fisk att inbäddas i avlagringar. Under den tiden skulle djuret ha multnat ner och förstörts så många gånger som helst.
Därför är det ganska märkligt när vi idag finner fossila avlagringar och djur. Vilka detaljer som finns kvar. Ja, man har hittat rester till exempel utav grodor nere i Sydeuropa, där man fortfarande kan se strukturen utav skinnet på grodorna. Ja, det är i sten. Det är fossilt allt sammans. Hur kan det ha gått till? Jo, enda möjligheten är att de har inbäddats väldigt fort i någon sorts avlagring. Att de har täckts över utav massor utav lera eller andra jordmassor. Det har skett helt säkert när det gäller de flesta utav de här fossila fynden vi har. Det är anledningen till att man, när man hittar de stora fynden nere i Tyskland utav fiskar, fossila fiskar, så ligger fiskarna fortfarande i krampställning. Och ni vet själva att efter bara en tid när en fisk har dött så släpper den här likstelheten i en fisk och så blir den slapp istället. Det här har gått så fort så att de inte ens har hunnit bli av med sin likstelhet. Man ligger i kramp. Det visar att det har skett en katastrof där de mycket snabbt har begravts. Och det här är ju möjligt. Vi vet ju vad som kan hända när en översvämning sker. Hur stora jordmassor som kan förflytta sig. Vi kan se det när vi råkar ut för snöstorm. Och så blir det stora massor i en svacka till exempel som lägger sig av snö metervis. Där det blir lite läs att säga. Den allra naturligaste förklaringen för mig när jag läser Bibeln är att de här fossila fynden är från en världsvid översvämning. En otroligt stor katastrof där jordmassor har varit i rörelse och där djur och växter har blivit snabbt inbäddade i avlagringar. Och sedan har vi funnit dem årtusenden senare och upptäckt att det är någonting som har skett här. Inte i en långsam utveckling utan mycket snabbt i en katastrof. Thank you.
har varit bort till Naturhistoriska museet och tittat där på de kinesiska dinosaurierna. Enorma, fantastiskt stora djur. Det som är märkligt med dinosaurierna är ju att de plötsligt och väldigt snabbt bara försvann ifrån historiens schema och rad. I övre krita så försvann alla de här stora reptilerna. Och man undrar, borde det inte ha skett under en långsam utveckling, om det nu varit en långsam utveckling genom historien, där den här stora skräcködlorna och ödlorna försvann? Istället så talar alla fossila fynd om att de fanns där under en period och så plötsligt så var allt sammans borta. För mig pekar det väldigt klart på att det har skett en katastrof, en översvämning, en otroligt stor världsomspännande översvämning som gjorde slut på de stora reptilernas tidsålder. Och jag finner ju stöd av det också i Bibeln. Försöker att åldersbestämma gamla föremål så brukar vetenskapsmännen ofta använda en metod som kallas för kol-14. Det är ju så att det finns kosmisk strålning i atmosfären. Och den
med hjälp av en del reaktioner så bildas det ett radioaktivt kol. Och det är det som alltså då kallas för kol 14. Och det här radioaktiva kolet ingår då också i koldioxiden som finns överallt i atmosfären i vår luft. Och som ni vet så tar sig ju, använder ju växterna koldioxid. Det är därför som man brukar säga att det är bra att prata med blommorna, för de får en högre procent koldioxid då. Och i koldioxiden så finns då en viss procent utav kolet i koldioxiden är då sånt här radioaktivt kol. Så när vi äter växter så får vi i oss då en del radioaktivt kol. Eller om vi äter djur så har djuren ätit växter och i den kedjan då så kommer det så småningom till oss också radioaktivt kol. När man då undersöker ett föremål så kan man ju då se efter hur mycket radioaktivt kol som finns där. Därför att det radioaktiva kolet bryts ner långsamt under ett antal tusen år. Och procenten av radioaktivt kol som finns kvar kan då tala om hur gammalt, kan man då räkna ut hur gammalt det här föremålet bör ha varit sen det dog, till exempel växten eller djuret dog. För i och med att det dör så tar det ju inte till sig något nytt radioaktivt kol eller någon koldioxid. En litet dilemma som vi har när vi går tillbaka i tiden är ju det att för att kunna räkna ut det här så måste vi räkna och ta för givet att det har varit en konstant mängd radioaktivt kol i luften i alla tider. Och det kan vi inte mäta. Vi har ingen aning om hur det såg ut ens för 100 år sedan med procenten av radioaktivt kol. Ännu mindre tusentals år tillbaka. Men ändå så finns det saker och ting som tyder på att det inte har varit lika fördelat i alla tider. Vi har ju till exempel ett magnetfält som skyddar oss mot strålning runt jorden. Och det vet man att det här magnetfältet har avtagit. Och det betyder i så fall att det idag är större strålning än vad det var för tusentals år tillbaka. Och därför så kan inte kol-14-metoden vara ett tillförlitligt sätt att mäta åldern på gamla föremål. Några exempel på det här som stärker den tron är till exempel att man försökte datera en mammut som man hade funnit upp i Sibirien. Den daterades först till 26 000 år enligt kol-14-metoden. Men torv en halv meter som ovanför var bara 6 610 år gammal. Man provade också på en myskoxe. Musklerna på huvudet daterades till 24 000 år. Men håren på bakbenen fick man bara till 7000 år gamla enligt kol-14-metoden. Vi har alltså svårigheter att finna ett rätt datum för det här. Och det hjälper oss kanske att förstå att jorden inte behöver ha varit så gammal som man tror enligt de mätningar man har gjort med kol-14-metoden. Och det hjälper mig att förstå att Bibelns beskrivning utav hur allting började kan vara riktiga och sanna.
Ja, du har lyssnat till ett program ifrån Radio Adventkyrkan. Det är Lars Gille som har talat idag och delat några tankar med oss. Göran Brun har varit tekniker och själv heter jag Simolin. Och så önskar vi er allt gott och vi hörs igen i Radio Adventkyrkan.